Men nu kom du upp, eller? Ja, jag går också under aliaset Spindelmannen. Kan inte du passa på att tacka vår sponsor då? De SMT. Ska jag tacka dem? Som har gett oss lokalerna. Filmar du nu? Ja. Ja, tack till SMT. Tack till våra sponsorer. Tack till ICA. Tack till Balders. Jonsack. Vilka är det mer? Jag tror det var alla, för det var de. Povisi också. Povisi som har sponsrat med espressomaskin. Min fastighet. Min fastighet. Det går inte sönder. Nej, det är svart.